Vi ses en annan gång. Växer upp, blir till en helt ny tjej. Allt har ändrat sig. Jag mår faktiskt bra. Jag ville bara städa undan lite. Och allt vårt skoj, så som det var förut. Vet du, jag har faktiskt råkat växa lite och nu har jag blivit stor. Är du helt säker på det? Okej. Jag kommer att hämta dig imorgon. Jaha, det var det. Imorgon åker jag härifrån. Jag måste också gå. Ja, okej. Jag sover över för sista gången någonsin. Växer upp, blir till en helt ny tjej. Allt har ändrat sig. Och allt vårt skoj, så som det var förut, har det.
skattkammarön. Det är inte du som ska sitta vid rodret, så kan du bara sticka iväg. Jag har på mig specialhatten och det betyder att jag är kapten. Och det är kaptenen som styr skeppet. Matros, full fart framåt! Skattkarta. Och nu
Brinnande lögner. Planerar du att fly långt ut i ödemarken? Jaha! Där sagan om de tre björnarna skapades! Så ni är den vattenmålande förtruppen? Expressionistiska impressionister! Jag följer med er! Jag är superexpressiv och superimpulsiv! Kolla! Jag är konstnärlig och fyndig. Nej, du är orättvis. Du vet ju inte ens hur stark jag är. Jag är otroligt kraftfull. Jag kan och jag klarade det. Jag lyfte stången så här högt upp. Och en gång... Jag skulle kunna baka en
tårta med bara marshmallows och champinjoner. Inte ens lite. Det är bara för jag är så hård mot honom. Så han är rädd för mig. Han sköter sig tack vare mig. Elak. Se så. Ta paus. Elak. Se så. Ingen efterrätt. Elak. Se så. Snälla Björn. Jag ska uppföra mig nu. Jag ska vara snäll. Att ljuga är så jobbigt. Nu slutar vi att ljuga. Vet du, vi borde använda vår livliga fantasi. Har jag berättat för dig om den där gången när jag flög till månen på en kanonkula? Jorden runt på en dag. Vinn en jorden runt kryssning. Men då får vi leta i köket.
har vi glömt något. Stadsgruppen! Björn, vet du vilka ord som är de allra viktigaste i världen? Lyssna noga och memorera dem. Det finns så många språk och ord som andra pratar. Om du vill knyta nya band i något tysktalande land, så sår du enkelt vänskapsgrad med Bitterkön och Dankerkön. Du kanske drömmer om Paris, Pakistan är enkel lyckligtvis. Två saker som du ska ha med, två saker som du ska ha med. Merci beaucoup. Japan ler från syd till nord. Gracias och por favor. Ge dig vänner som består. Please och thank you very much. Kompisar blir ingen match. Med dessa magiska små ord tar du dig fram över vår jord. Där har vi inte kollat. Skynda Björn, ha en lycklig resa. Och kom ihåg alla viktiga ord. På resa en hel månad. Vilken stor grej. Men jag är bättre. Jag lyckades ta mig jorden runt på en dag ju! Blinka lilla stjärna. Joho! Jag är det första barnet på månen! Nej, det jag är! Vad du än säger så var jag det allra första. Astronauternas träningsläger. Samarbete är vägen till framgång. Astronauter arbetar ihop. Vi väntar i raketen. Vi väntar i raketen. Nedräkning.
en vecka senare. Normalläge. Ja! Vi är viktlösa! Okej, dags för mellanbord. Varning, utgång. Nödmotor start. Varning kvicksand. Hälsningar ni. Sluta knuffas! Jag ska
blir den första. Så är det bara. Skön åktur. Innan solen går upp. Manual. Perfekt. Hallå, sömntutor. Upp med er. Dags att jobba. Kolla här. Vadå? Är det här en perfekt skåpbil? Okej då. Det viktigaste är att följa manualen. Kan ni två läsa? Startar man bilen. Och den där gör att den
den går framåt. Och den här är till den där. Och de där är era första kunder. Okej, glöm inte att le. Sen är det bara att följa manualen. Undansopad. Behöver. Nu ska det allt sopas. Tjoho! Okej, blir du rädd? Mycket bättre.
Kan vi flyga i normal kvasthastighet? Jag är helt suverän på att flyga. Nu flyger vi mot Björns hus. Mm-hmm. Som flyger på en kvast förvandlas till häxor. Så jag kommer få en sån där stor näsa. Och jag tror jag har flugit så det räcker. Jag sa att jag har flugit så det räcker. Björn! Kvasten vill inte... Låt mig vara! Björn! Snälla, hjälp mig av den här spretiga kvasten. Innan min lilla näsa växer och blir stor. Öra! Åh, vilken tur! Jag tror den flög iväg. Nu räcker det. Jag ska aldrig flyga mer. Den första svalan. Flyttfåglar. Åh hej! Åh hå! Åh hej! Dasha är här alldeles strax. Hon kommer säkert också vilja hoppa i pärla tillsammans med mig. Du kommer storkna! Pappa!
pappa. Den här fågeln är annorlunda. Den äter godis. Oj, vilket fascinerande fenomen. Vänta lite, är du snäll. Jag skulle vilja se dig bygga bo. Det går bra här. Sätt igång. Vad håller ni två på med? Jaha, ni bygger ett bo! Jag kan hjälpa till! Sådär ja! Nej, den här konstruktionen håller inte. Jag vet inte vad du pratar om. Den funkar ju perfekt! Ingen normal flyttfågel skulle någonsin känna sig hemma i det där boet. Den här fågeln använder sig inte ens av bo. Det är inte hans style. Pappa, pappa! Pappa! Men här i står det inget om någon flyttfågel som bor i kylskåp. Men den här fågeln gör det. Stämmer det här? Helt ofattbart. Jag skulle gärna vilja titta lite på dig när du flyger runt. Förstår inte. Hur flög den hit egentligen? Precis som alla flyger. Helt otroligt. Vilken underlig förflyttning. Ursäkta mig. Berätta om din ekologi och din navigation. Dasha, kan du inte sluta hålla på och spela smart? Ursprung av släkten. Men kan du lyssna? Det är faktiskt dags att hoppa i pärlan nu. Men du måste berätta om hur ni sitter på ägg. Va? Vadå sitta på ägg? Pappa!
Men oj, den är bra på att måla också. Masha, det här måste ju vara en helt outforskad flyttfågelart, eller hur? Nej, det här är bara en liten pingvin som gillar att resa runt. Om jag skulle berätta om det här för alla i skolan, skulle ingen tro på mig. Jo, det tror jag. Va? Flyttfågelpingviner är högst ovanliga fåglar. De äter godis och dricker te och sover i kylskåp. De kommer och hälsar på med hjälp av flygplan och kan rita och måla tavlor. Kusin på besök. Morgon. Och som vanligt är ingen här. Jag är så uttråkad. Varför smyger han runt så där? Ska han möta någon på tågstationen? Jag undrar vem. Så när kom du hit? Gick resan bra och så? Vi kanske borde presentera oss. Åh, du är väldigt väl uppfostrad. Du kan kalla mig Masha. Thank you.
Jag önskar att han kunde ha stannat längre. Vi blir verkligen goda vänner. Trevlig resa! Tycker om att hoppa. Då ska jag få ett hoppa. Oj då. Ni är elaka. Nu går jag härifrån. Han försöker smita iväg. Jaha, Björn är borta. Det är bäst att jag går hem nu. Var ska vi åka någonstans? Oj! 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 Wow! Vilken häftig lampa de har! Vad är det? Ska vi åka? Nej! Var är mitt bagage? Jag glömde ta med mina resväskor!
Kolla där! De kom för att möta upp oss. Visst hade vi en underbar resa? Vad gömmer sig alla tecknade figurer? Vi sätter igång en utredning. Upp och ner och hit och dit. Vilken är din favorit? Mikrofonen trycker.